party people. Blir du rädd? Och precis innan videon tog det bara, alltså vi kommer inte vara så här gud. Jag bara nej. Tone, hey. Välkommen. Tack. Till min kanal. Gud, alltså jag har verkligen sett fram emot det här. Same. Ja, men så same. Kul. Och vi har avbokat och det har ombokat och det har bytt datum. Och jag är så ledsen, jag kan inte från båda hållen. Men nu äntligen sitter vi här. Det gör vi. Vi gjorde en video på Tones kanal där vi hade en frågesport. Hur mycket vi kan om YouTubers egentligen. Så ni kan, efter den här videon kan ni gå in och klicka på länken i beskrivningen så får ni titta på den också. Yes. Får ni se vem det var som vann. Vem som kunde minst och vem som kunde mest. Jag tänkte då, Tone, du är så himla duktig på smink. And I am not. Men alltså, när du säger I am not, vad menar du då? Ja, men du vet, jag står vid sminkhyllan och känner bara, what the fuck. Okej. Vad är den här till? Vad är den? Varför är det så mycket? Var måste jag använda? Ska allt det här användas idag? Det mesta, ja. Exakt. Jag kör ju liksom en. Ja, men det är ändå skönt, för jag tänkte säga, jag trodde att det var liksom att du kunde om smink men kanske inte var såhär a makeup artist, förstår du? Nej, precis. Alltså jag sminkar mig fint. Ja, det är det jag menar. Ja, men det är liksom en borste. Okej. Okay. Nej, men jag ska väl balla ur. Ja. Då tänkte jag så här att Tone ska få sminka halva sidan av mitt ansikte, för du är ju professional. Okay. Sen var ju tanken, då tänker man så här, ska jag sminka andra sidan? Nej, vi har en tredje person till det. Welcome. Hello. Så Tone ska alltså sminka min vänstra sida proffset. Och du är det andra proffset. Och Oliver ska då efterlikna hela den sminkningen så gott han kan. Får jag fråga om hjälp? Nej. Får jag fråga om tips? Så här, du kan få två. Tre tips. Eller kan jag få såhär, två livlinor? Tre livlinor kan tre. Du få. Okay. Precis, så Oliver, du kommer få tre livlinor där du under sminkningen kommer få fråga Tone om tre tips för att du ska göra det här så gott du bara kan. Men han kommer ändå få veta, okej, så vi har lagt foundation och sen har vi lagt sys och så. Kan du gå och sätta dig där borta och ses vi om en stund? Ska vi sätta igång? Låt oss. Nej, den var dålig. Tone. Ja? Har du någon tanke bakom den här sminkningen? Jag vill göra någonting typ fult. Något fult, tänker jag. Nej, men jag vill inte säga färgglatt, men jag vill säga så här bold. Typ en liner, typ kanske en röd ögonskugga, kanske någonting som är så här. Ja. Något extra. Jättekul. Och jag går vilken suck. Jag går ofta in med liksom att jag vill inte ha en plan. Nej. Jag vill bara ta det som det kommer typ. Men jag vill göra någonting som är lite extra. Inte liksom en bronzy sån look. Jag pratar liksom mycket med mina händer. Ja, det gör jag också. Ska vi sätta igång? Ja. Okej. Jag tänker att vi ska börja med lite primer. Okej. First and foremost. Innan vi sätter igång vill vi bara berätta att vi har lite produkter från Milk Makeup. Lite från Rapid. Rapid? Vi har lite produkter från Milk Makeup och lite från Rapid. Och så har vi lite från Eden Minerals. Yes, och så borste från Flair. Ja. Och lite så. Ja. Jag tänker att vi sätter igång. Ja. Ja. Det är läge. Innan jag liksom bara gråta och skratt här. Okej. Okay. Men just det, du ska bara göra halv. Det som är skönt är att säga, jag behöver inte bry mig om symmetri och grejer. Nej, jag kan bara, fuck you. Kör. Är du utbildad makeupartist? Sen i november förra året. Gud vad kul. Men du kunde ju mycket om smink redan innan det. Det är det. Jag lärde mig typ allting alltså på mig själv från YouTube och så. Men när det kommer till att sminka någon annan, det är en helt annan grej. Kände du att du blev bättre på att sminka dig själv också efter kursen? Ja, det var typ samma grej. Det var bara att jag blev kanske lite mer alltså tidseffektiv, if that makes sense. Fattar. För vi hade ju alltså prover och skit, vilket var alltså det, och jag hade sån paniken för det. Det var ett prov som till exempel var en full look med liner. Jag tror det var fransar också, röda läppar, alltså på 45 minuter eller en timme. Oj. Jag var såhär, hjälp, alltså hjälp mig nu. Men det gick, vilket jag inte trodde att jag skulle göra i början liksom.
Täck över filmerna. Nu ska vi bronzea upp sin mål. Vad fin den var. Just den är lite shimmery. Oj, det roliga jag ser fram emot är att han ska göra mitt ögonbryn. Det kommer bli jättekul. Men Oliver, han är ju väldigt noga. Man tänker såhär, men han har fattat inte. Men han är faktiskt väldigt, väldigt noga. Jag berättade för dig innan att han vaxade med mina bryn. Det har varit skitbra. Så det kan bli att bryna liksom blir asbra. Asbra. Men de här är lite ifyllda eller? Nej, inte nu. Jag har precis gjort en brow lift. Jag har en gammal tatuering har jag. Ah. En gammal, gammal tatuering. Den är typ 3 år gammal. Rouge. Blush. Rouge. Alltså jag känner på en ganska natural look skulle jag säga. Det är väl nog ögonen som kommer speak. Oh my god, det är så bra. Nu kommer vi till brynen. Varför håller du på så här? Du blir så rädd. Jag säger det till dig. Jag och Ton har kommit fram till att vi hatar Halloween. Ja. Båda vi hatar Halloween. Jag var ute med Gino igår kväll, skulle gå kvällspromenaden. Och mina grannar är såna här riktiga Halloween lovers. Så att de har pyntat och det är liksom... Vad fan är det här för något? Vad är det här nätet? Vad ska jag det bara din brynpenna. Nej! Det här nätet som alla lägger på sina buskar, ska det vara typ spindelnät? Man bara ser ut som trash. Ja, verkligen. Kasta liksom. Så har de pyntat ut med så här gubbar och dödskallar och det ska vara ripstenar. Och då är det en granne. Att de går verkligen all in. De går all in. Ja, det hänger liksom dödskallar från buskarna. Dang. Och då är det en som hade lagt ut en dödskalle, eller ett till skelett med fucking huvud. I galler, alltså att den satt i en bur och jag går förbi. Men då är den här jävla sensor i den, så att den börjar ju skrika och skaka galler när man går förbi. Alltså du fattar inte mitt hjärta, vad gör rövhålet? Alltså jag var så jävla rädd. Alltså jag var så jävla rädd. Och klockan är liksom 20:12 eller vad den var. Och jag bara skriker högt på gatan och vet inte vart jag ska ta vägen. Jag klarar inte av det. Nej, men jag fattar dig. Jag tycker inte Halloween är roligt, jag tycker det är fruktansvärt och det är läskigt och jag gillar inte när folk skräms. Det är det som är det jobbigaste för mig. Att bli skrämd och inte vara beredd på det. När det inte är på ens egna villkor, då är man såhär fuck you. Alltså fuck you alla. Fuck off. Ta bort Halloween. Då sätter vi igång. Med ögonskugga. Ja. Upp en liten transition color. Vad betyder det? Det betyder en övergångsfärg mellan två färger. Ja. Jag lägger bara, alltså när jag lägger ögonskugga då lägger jag bara en över hela. Men det blir typ fint. Ja men det är det, det är ingenting som, alltså det betyder inte att det är dåligt. Det är bara att idag ska vi ha, jag tror vi ska köra på rött. Och därför så vill jag ha någonting i din globlinje som bara liksom blandar in allting lite fint. Mhm. Hur kom du på namnet Tone? Det var min syster som namedroppade det en gång. Jag bara, ja, det har vi. I like that. Ja, för jag hade aldrig hört det förut. Det är norskt, det är så coolt. Coolt. Ja, det kan jag tänka mig. Jag tycker det är så coolt och det är så fint. Tack så mycket. Annorlunda. Finns det fler Tone i Sverige? Har du kollat det? Ja, gud, det finns det säkert. Jag har sett en Tone. Och jag bara, bitch, don't my name. Exakt. Verkligen. Somnar du?
Alltså du somnar. Vet du, jag började drömma. Det är så jävla sjukt. Det är det sjukaste jag varit med om. Det är det sjukaste jag varit med om. Vet du, det där är så sjukt för att... Vad drömde du? Ja men jag... Jag mikrosomnade. Och det här händer när jag kör bil. Det här händer när jag blir sminkad. När jag typ gör fransar och bryn och obviously jag ligger där i 2 timmar så här. Men hade narkolepsi? Ja men jag tror det, för jag har uppsatt läkare för det här. Jag tror typ att det är några vitaminer som jag saknar. För i natt har jag ändå sovit typ 6,5 timmar. Det är liksom ändå, du ska ju överleva på det. Men nu satt jag här och jag kom in någon annanstans. Jag, nej, jag kände det. Jag satt. Nej, men jag trodde att du först så här skämtade så jag kommer somna sen så bara... Vet du vad en gång jag somnat när Hanna sminkar mig? Då känner jag, vi båda av det, för jag bara liksom gunga så här. Ja, men nu är jag tillbaka. Ja. Ja, här är vi. Här är vi. Nu bara... Ja, jag får upp det bara. Lägger mig här. Ja, typ. Gud vad sjukt, jag försvann några sekunder. Nej men du, ja, och vi fick det på kamera, jättekul. Helt sjukt, alltså det var det är helt sjukt. Åh oh, Jesus. Ja, ah, otroligt. Otroligt respekt. Nej men jag var bara såhär, vad är det som händer nu? Alltså, det var liksom vad är det som kul, ja, bara, ah. För jag bara, jag vet inte om du såhär svajade till för att du blundade. Sen så bara, vänta, du fucking, du sover. Ah. Bitch, what the fuck up, alltså hallå. Ah. Det är inte varje dag man blir sminkad av tonen. Då ska man fan inte somna. Nej men det är liksom, ja men jag, alltså det är någonting fel. Så, det saknas något. Ja, ja alltså. Du bara, ja, en hel del ska jag säga dig. Okej, då börjar jag snart bli redo. Mm, spännande. Var är du från? Linköping? Nej, Jönköping. Jönköping. Småland? Mm. Same. Är det sant? Va? Växjö. Men gud, det, vet du vad jag... Men det är inte alls långt bort från mig. Vart? Skillingaryd. Vet du? Jag har ingen aning. Nej. Okej, du kommer få se det här nu. Och så kommer du behöva lägga på lite mascara själv. Oh my god, okej. Så varsågod. Ska jag kolla nu? I guess. Blir du nervös? Ja. Tycker du det är jobbigt? Nej, jag vill bara säga. Okej. Oh my god. Åh, det är verkligen halva ansiktet. Wow, vilken eye makeup. Är om den? Ja. Alltså jag vet inte om du har haft, du brukar vara ganska natural vibes på dig, va? Om jag minns rätt. Men jag passar i det här. För den är lite så här mer grungy, lite mörkare typ vibe. Mm, Oliver kommer få sin utmaning. The half face is done. Alltså det är ju coolt. Tänk typ, alltså i och med att det är en ganska så här strong eye makeup, jag tänker typ en så här snatched ponytail. Ja, precis. Maybe. Yeah. Du har ju sett på att hon har sminkats lite grann. Och det har inte hjälpt ett skit. Vad kände du? Vad tänker du? Känner du att det är svårt? Nej, men jag tror att stenkoll. Mm-hmm. Tills jag såg alla grejerna. Ja. Vissa grejer står inte ens vad det är för någonting. Nej, hon har gjort en bas, hon har liksom contourat. Ja. Det har varit ögonskugga, det är en liten liner, visst. Känner du dig nervös? Nej. Nej. Förvirrad. Okej. Okay. Så vi kommer ju berätta lite av stegen. Alltså så här, att det första du gör är att sätta en... Bas. Ja, och för att sätta basen. Oj. Så måste du lägga på... Ska jag börja? Mm. Nu? Okej, okay. Jag måste vända på mig lite. Ja. Varför finns det så många? Du vet, när jag kollade din, då har du bara en. Precis. Mm. Nej, det är brons. Nej. Men det hjälper ju ingenting med att det inte står något på de här. Vad är primern? Det är en primer, vet vad primer är för något? Nej, det är det jag letar. Ja, men hur tror du att en sån ser ut? Det är något man lägger först. Concealer, ja. Där täcker man ju upp såna här. Ja. Vad gör man med den här då?
efter lägger du på ansiktet innan foundation. Direkt på facet eller? Mm. Så här såg jag Tony gjorde. För att det blev fel hand. Jag ska göra så. Så blandar man lite. Är det här för att sminket ska fastna? Ja. Okej. Okay. Där ska vi smink. Verkligen. Verkligen så här. Jag sminkar. Har du sminkat någon förut Oliver? Nej. Jag är eller kollar på YouTube så här, how to smink. Mm. Har du lärt dig någonting då? Känns det som det? Så. Sen ska vi lägga bas. Ja. Och då hörde jag Tone sa att de blandade. Mm. Är det olika färger då? De här har du använt, det ser jag ju. Tone bara, herregud, vad är klockan nu liksom? Det här känns bra. Fast den här är ju bättre. Mm. Kolla, det var ju skitsnyggt på mig. Mm. Det är chansar lite. Alltså, Tone, kan vi kommentera? Tone, den här. Sluta le, jag kommer inte ihåg. Det viktigaste är att det är slutet, att det ser bra ut. Ler. Nu börjar det se lite len ut. Mm. Men jag måste ju se strecket, jag måste jämföra. Teknik. Kanske man kör lite concealer på finnarna. Ja, mm. Bra. Vilken färg det är, den är jättemörk. Oh, det är här jag ska använda den här blendern, va? Eller kanske den jag skulle ha först. Finns det någon? Verkligen. Framför dig. Det är några stycken. Stim. Det är ett ställe till man brukar lägga concealer på. Ja. Nej. Nej. Du var fina. Här ja, just ja. Den mörka ringen. Stress. Men alltså den där handen vet jag inte. Tror men jag måste alla... ju stödja dig, för du rör ju på dig. Tror du alla make-up-artister är så? Du, om Tone kan sminka mig när jag sover. Men Tone, då tror jag... Tone kan det. Det är det första gången. Du får inte blunda för mycket. Blunda lite bara. Nej, men det är lite svårt när du... Alltså kolla vad du gör med min nacke. Känns det bättre nu? Japp. Tone, vad tycker du hittills? Alltså jag skulle säga att... Bara 100%. Nej men det är inte liksom dåligt. Det är bara att du måste vidare. Ja, jag måste vidare. Okej. Okay. För det du försöker uppnå gör du med nästa steg. Alltså du måste... Jag kom på det när jag sa det. Bronze things up, tänker jag. Tack. Tone, I need help. Okej. Okay. Men vadå? Vad ska jag göra nu? Okej, okay, jag hade typ samma problem. Nej, jag var liksom the foundation match. Jag kände också att hon var lite ljus. Mm. Och det är därför jag gick in med den här. Fast då tar jag den här direkt på. Och så börjar jag typ jobba upp lite grann här. Och så tar jag på den igen. Så lite grann här. Så jag var inte helt ute och cykla? Nej. För att vi vill ha lite ljust här och lite ljust här för att highlighta. Aha. Men vi vill bronsa upp på ställen där skuggorna ska vara. Där det är skugga. Mm. Förstår du? Vill vi ha mer sånt här då? Nu har du använt en livlina från Tone och det var ju gällande contouringen. Yep. Så hur tänker du att du ska ta det vidare nu? Mm. En buss. Du är söt. Tack. Kanske ögonbryn ska jag köra. Ja. Får kolla varandra. Jag måste ju ha någon färg. Nej men, där ja. Det händer ju inte så mycket. Alltså, någon får ringa en kotknäckare till mig. Hallå, Tone, säg bara om jag är rätt eller fel. Jag är inne på rätt spår. Ja, faktiskt. Men vad fan? Sitt still! Varför håller du på med? Jävlar, men du sitter ju så här. Men kolla, vet du vad som händer? Kan du ta det lugnt? Kolla, om du bara andas lite. Lugn. Aj! Jag kan inte hänga där. Lyft upp mig. Alltså den här handen. Ja, men jag vet inte vad jag ska... Jävla wrestling-grepp.
Verkligen såhär. Håll en gång. Såhär. Nacksvingar. Jag försöker behålla det still för du rör på det så mycket. Nacksvingar. Det händer ingenting. Alltså om du kollar så är ditt bryn mörkare än vad mitt är. Så det händer jättemycket. Oj, jättemycket. Oj, det här har hänt för mycket. Vänta lite, nu måste vi bara... Jag måste ha något att blanda in. Ge mig borste. Och nej, och nej, ja, ja. Alltså, du ser att borsten är mörk. Jag trodde det var att det var så. För de här också så. Vi fixar det. Då har det ljus här. Så suddig gummi eller något. Så, yes. Överskuggan, du ska komma in på om du ska komma hem idag. Ja, men jag måste borsta, fixa det där. Huh? Ja, men det är ganska likt. Blunda. Alltså Oliver, snart går min nacke av. Förlåt. Kom! Om jag sitter verkligen här! Kom närmare då. Hur nära ska man behöva vara sin make-up-artist? Snälla, du får rynkor. Ja. Så jag kommer inte åt så du kommer få zebra streck och då är det inte mitt fel. Tack. Streck på ögonen. Och sen ska vi få in lite glitter på det där. Känner du att du är på god väg? Jo, men det är jag. Ser. Ja. Blunda. Alltså, the blend is there. Oj! Jättemärkt. Suddgummit. I jinxed it. Jag fick hybris i en sekund. Så. Oj, den tar bort också snart. Vad tycker du om hans borstteknik, Tone? Alltså, det sjuka är att tekniken kanske inte är det bästa, men så här, av någon anledning så är det ändå så här en ganska okej blend. Mm. Fattar du? Nu vill jag att du tittar upp. Tone, vad är det som händer? Men det ser inte så för jävligt ut. Jag kommer rädda upp det här, tror jag. Du börjar... Alltså, okej, okay, det här kan inte fortsätta. Alltså, du kan inte liksom lägga till och sen ta bort för du har gjort allt och sen lägga till och sen ta bort. Har jag tagit bort allt? Nej, men, för nyss var det verkligen... Nyss såg det bra ut. Nu ser hon lite sjuk ut. Den här sidan ser jättestressad ut. Still. Förlåt, men vad är det för dutt du gör? Han bara... Och nu då? Läpparna. Har vi någon läpp? Är det läpp hemma? Det ser jätteäckligt ut. Varför blir det klumpigt va? Tone? Det är så länge, så fort du blandar ut det så kommer det längst fint.
mascara. Så. Försöker liksom fixa till håret lite grann. Så det kommer gå bra. Det blir bra snart. Känner du dig färdig? Nej. Nej. Jag tycker du gjort så mycket bättre. Men... Mm. Oj. Oj. Nu är jag klar. Nu är jag helt färdig. Tack för duschen. Okej. Okay. Good job everyone. Oliver, hur kändes det? Jag kände mig väldigt okunnig. Ja. Och jag började ganska bra, tänkte jag. Mm. Sen vet jag inte riktigt vart jag fuckade upp. Nej. Får jag berätta? Ja. Ja. För jag tror jag vet när allt liksom gick åt helvete. Var det suddet eller? Nej, så här. Basen började bra. Och det såg bra ut från början. Sen så, alltså... Det enda var att, vilket jag fattar är skitsvårt, men att man måste koncentrera pigmentet på ett och samma ställe och bara blanda ut kanterna. Så att liksom, om du kollar här, så det är mörkt här och man blandar bara ut det så att liksom, aha, förstår du? Jag blandade ihop allt. För du tog en stor borste och la på ett stort område, då blir det lätt den här blåtira effekten liksom. Aha. Och sen i och med att du har ganska så här kall, mörk, brun färg och en röd, och det var här på det, du tog en stor borste och tog det under ögat. Och det gjorde att hon såg röd ut och så blev hon typ förkyld luckan liksom. Och därför jag bara, hon började se sjuk ut. Och sen kom linern. Och då, sen började sudda, lägga till sudda. Så nu ser jag liksom lite grådassig och röd ut. Men jag skulle, alltså it's a great effort. Det började skitbra, då blev det verkligen där. Jag tyckte ju att så här, ögonskuggan var bra först. Sen var jag pilla någonstans och sen vet jag inte vad jag gjort. Ja. Nej, men jag är... Ska vi titta på resultatet? Ja. Jag har inte sett. Okej. Alltså jag vet inte ens om jag vill se. Jag blir lite nervös. Du tror menar att det röda hamnar här under och då blir det den här. Det, alltså... Men du skulle ha sett först. Okej. Alltså det är inte så illa. Visst. Ögonskuggan här är liksom bra. Fransarna är faktiskt bra. Och jag tycker att brynet är liksom bra borstat. Mm. Kanske inte så bra målat, men liksom här. Det var jättesvårt att ser måla ut. Och du har liksom dragit upp ögonskuggan upp till hårfästet. Jag tror att det är min hand jag behöver hålla i. Och sen så liksom, det är som Tony säger, så liksom, du har ju kört ögonskuggan upp liksom hit. Ja. Men det är det. Hade... Alltså under sina ögat inte varit så stor borste så hade det här varit a great effort. Ja. Alltså kolla the blending här. Det är absolut lite långt upp blandat, men jag menar det är blandat. Ja, det är det. Good job! Good job hörni, ni får rösta i kommentarerna vem ni tycker gjorde bäst ifrån mig. Tusen tack för att ni tittade på den här videon. Det var superkul. Tack Tone, ja, och tack själv. Olof. Det är min fara, tack själv. Glöm inte att titta på Tones video. Länk finns i beskrivningen. Och vill ni se fler videos med Tone så får ni gärna skriva tips på idéer. För det gör vi gärna. Jättegärna. Ska bara hålla mig vaken nästa gång. Puss och kram.